är läge för Janosik, men han får inte passningen. Här kommer nästa läge istället. Skott därifrån, mål! Ledningsmål, Nolan Sajak för Oskarshamn efter 50 sekunder. Almonsson, Bordors i mitten, Kelleher, Sajak med skottet som sitter! Nolan Sajak, 1-0 hemmalaget. Utdelningen fortsätter i powerplay för Oskarshamn. Andra målet för... Ahlberg ville ha den. Byt Sajak istället. Ett som skjuter mål igen! 3-1 Oskarshamn! Återigen från blålinjen, Nolan Sajak! Här är ett läge för Fredrik Olofsson som spelar bort till sidan. Och den går i mål. Nolan Sajak! Vilken målskytt han blivit. Sajak, det är fjärde för säsongen och Oskarshamn tar ledningen med 1-0. Kelleher har rätt osynlig annars i matchen, hittar med en perfekt passning till Nolan Sajak och det är 1-0 på det fjärde skottet på mål för Oskarshamn. Någon väg ut här och över till Palmberg som har ett bra skott. Och öst in. Mål och poäng. Här kommer också ytterligare en reducering. Är det Sajak eller är det Olofsson på den där? Det finns ju en styrning, men det är nog kanadensan i nät, va? Sajak lyfter den för långt håll och då är det kvitterat. Nolan Sajak i spel 5-4. Skottläge och det är mål! Man gör fem... Ja, man gör mål. Men jag tror att det är sekunden kvar. Så gör man reducering fram till tre mål. Med 3-2-lägen med Fredrik Olofsson som letar efter passningsalternativ. Kan bli mot Sajak. Det är Sajak. Sajak i mål! Oskarshamn vinner matchen. Bonuspoängen åker upp till Oskarshamn. Nolan Sajak är matchvinnare.